Svenska forskare kan vara på väg att ta fram ett nytt effektivt läkemedel mot Alzheimers sjukdom. Sedan tidigare kände man till att ett giftigt protein påverkar nervtrådarna hos dem med sjukdomen. Nu har forskare upptäckt exakt var det här giftet finns. Kunskap som kan vara avgörande för att hitta ett botemedel. Det här ger oss precis den kunskap vi behöver för att fortsätta behandlingsutvecklingen för Alzheimers sjukdom. Så det här är ett stort steg framåt. Det är väldigt spännande tider för Alzheimer-forskningen.